152 dagar har nu gått sedan Niklas Bergmarks transplantation. Idag kommer ni få följa honom när han tränar med ÖSKs A-lag. Ni kommer även att få träffa några av spelarna och höra vad de säger om Niklas otroliga resa. Nu kör vi! Ja, då är vi tillbaka här på Bern Arena igen. Hur känns det att vara här? Jo, det känns otroligt. Det är som ett andra hem liksom, så det känns bra. Och det är skönt att man fortfarande har kontakter och att de ändå tar väl hand om mig och ändå känner någonting för mig. Och kan ge tillbaks lite. Så det känns, jag är otroligt tacksam över att de kan hjälpa till mig. Vad tänkte du när du fick beskedet från Niklas? Ja, nu ska man gå tillbaks. Nej, men det är ju alltså det värsta tänkbara liksom. En sån fin vän. Allt vad det innebär med att ligga på sjukhus så pass länge. Jag tror veckan innan hade han varit tomte hemma hos oss på jul med liksom för mina barn och alla kusiner där hemma. Och sen någon dag senare så ligger han inne på sjukhus. Så det är klart att det är perspektiv på livet och man har funnits där så mycket som möjligt för han. Nej, men det var en tuff tid i början, absolut. Nu när vi ser honom här, det är ju ett stort delmål för honom. Hur känns det för dig att se honom här igen? Det känns ju som förr kan man säga. Man ser den gamla Niklas igen och han känner inte av någonting. Så det är ju otroligt roligt och glädjande att se att han kan göra det han brinner för. Och att han får vara med här och träna och bygga upp sig igen inför och vad som komma skall. Vad tänkte du när du hörde beskedet om Niklas? Jag hörde det rätt så sent faktiskt. Jag tror att det var med Kalle. Via Kalle jag fick reda på det. Och det tog faktiskt väldigt hårt på mig. Det är ändå en spelare jag har spelat med och har varit nära i omklädningsrummet och sådär. Han såg alltid frisk och stark ut och sen från ingenstans så får man höra att han ligger inne liksom. Och sen såg jag han under en inomhusturnering någon gång och man var inte van att se Niklas så där alltså. Det tog verkligen på en. Alltså min första, när jag fick reda på att vi hade en spelare som hade råkat ut för det här, så blir det blir en reflektion från min sida. Och sen när man sätter sig ner och träffar honom så blir det en ytterligare nivå. Så absolut, jag tror verkligen att man själv tänker till lite. Liksom. Kan jag vara lite mer förstående? Kan jag vara lite mer ödmjuk? Liksom? Han är med och tränar nu. Det vi öppnar upp våra dörrar igen eller våra möjligheterna för honom. Trots att han egentligen inte alls är i närheten av det han kanske var. Eller han börjar närma sig så. Vilket känns jättebra för honom personligen. Eller för mig personligen att man kan erbjuda det. Och sen också att man vet ju inte om man liksom kan hitta tillbaka till och med där han var. Och det är ju en otrolig bonus i sånt fall. Både för honom och för klubben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Känner du att klubbkänslan är ännu större nu efter det som har varit? Ja, men det känns som att det har lyft några nivåer till efter förra året, skulle jag vilja säga. Det är många nya spelare i ÖSK nu sedan du lämnade. Vad är din allmänna känsla? Nej, men jag skulle alltid säga att spelartruppen har varit bra på att ta hand om nya spelare. Det är bra och många ledare in i omklädningsrummet som tar väl hand om alla och får alla att känna sig välkomna. Så att jag skulle inte säga att gruppen har påverkat så mycket av att det är nya personer, utan när jag är inne i omklädningsrummet så känns det ändå som att alla njuter och trivs över att vara i denna klubb. Får det dig att reflektera lite över ditt eget liv och karriär? Liksom? Det kan gå fort det här. Ja, men såklart det kan göra det. Det är med allt. Så fort du liksom går ut ur bilen eller går in i bilen, kommer ut på planen, som du säger, allt kan hända. Och det är klart att man
liksom måste vara tacksam för allt man har. Tacksam för familj, vänner, barn. Vara nära dem så mycket som möjligt. Ge så mycket kärlek som det bara går. Liksom, och... Det här är ju en liten unik situation att få in en spelare som faktiskt är sjuk. Eller har varit sjuk. Ja. Tror du att det finns något positivt? Till exempel för de unga. Att de ser faktiskt här är någon som kämpar för livet för att komma tillbaka. Jo, men såklart. Så även för en sån som mig som är lite äldre. Och se honom liksom kämpa och ta sig tillbaka i fotbollen. Jag vet ju själv, jag fick en allvarlig knäskada och livet bara sattes på paus liksom. Och sen tog det 2 månader att få in det i huvudet liksom. Och sen bara okej, nu ska jag tillbaka i fotbollen. Och det är nästan samma resa som Niklas håller på med nu. Och man ser hur mycket han kämpar och svettas varje träning, även i gymmet också, direkt efter. Så att det är en hårt jobbande spelare och kul att ha honom här. Och kunna hjälpa och ge honom energi, och är det någonting han behöver hjälp med så finns vi alla runt omkring. Så... Det är klart man får en tankeställare när sånt här händer, framförallt en elitspelare och en nära vän, att det kan vända från dag till dag och att man verkligen tar vara på livet och varje dag som kommer som en ny dag. Och det är klart att det påverkar en i vardagen, liksom i livet också. Som jag var inne på när jag sa till Elis och Bob, mina barn, att han hade blivit sjuk och ligger på sjukhus. Så det tog liksom på dem med. Och de gillar att leka med han och busa med han. Så det påverkar alla. Micke, varför firar vi påsk? Va? Jag tar det inte nu. Det är träning. Varför firar vi påsk? Jag tar det... Nej, du får ta det nu. Nej, men jag tar det... Varför firar vi påsk? Jag tar det om klädström. Nej, du tar det nu. Det är träning. Men jag frågar, hur känns det? Det känns bra. Va? Det känns bra. Själv då? Det känns bra. Tungt benpass igår. Med... Kul att du är på banan. Ja, tack. Vad sa du? Tungt benpass? Med Linda igår. Alltså. Ja. Känner du att detaljerna börjar falla på plats nu? Eller är du fortfarande mitt i det liksom? Nej, men jag skulle ändå vilja säga att min touch sitter ändå bra. Flåset och konditionen börjar också sitta, tycker jag. Det är väl bara att jag behöver lägga till lite fler timmar i gymmet. Benstyrkan börjar sitta, men jag behöver bli lite starkare i överkroppen. Både och i bålen då, skulle jag säga, för att stå emot lite tacklingar. Men sen är jag nog på banan, skulle jag vilja säga. Tryck lite hårdare nu då. Ja. Men då får du vara med och stabilisera det liksom. Jag är med. Den är du inte, yttersida, den är du inte riktigt med på. Det är med många där nu. Du sitter stenhårt. Du sa ju tryck lite. Ja, jag sitter stenhårt. Okej. När vi filmade dig förra gången så tränade du med Rickard Torstensson inomhus. Jag kunde se att du var lite frustrerad. Ja. Stämmer det? Jo, men det tycker jag verkligen. Det var ju som jag sa till dig att det är svårt att bara köra ett bollpass i veckan i början. Utan man behöver ju, även fast det var väldigt nyttigt för mig och har tagit med mig ganska mycket hjälp nu, skulle jag ändå säga att en gång i veckan var ganska frustrerande, eftersom jag tyckte det var det roligaste som fanns. Men det kändes ändå som man fick börja om, även fast jag gick framåt så kändes det som att man fick börja om lite grann. Men nu när jag kör här fler gånger i veckan så tycker jag, alltså nu som jag sa innan, så tycker jag ändå min touch börjar sitta som den ska. Man lever ju i nuet som Niklas har gjort. Han har levt i total som är tragedi i huvudet till förhoppning, och nu nästan så att han kanske går in i att det är normalt. Och då är frågan om hur mycket påverkar det där en liksom, för framtiden. Och jag tror att en del av hur vi funkar är den här överlevnadsinstinkten, att vi har en förmåga att gå vidare. Men när det blir så där djupt så tror jag att man påverkas av det, färgas av det. Man kan till och med
inte förändra personlighet, men att man blir nog jävligt ödmjuk livet så där personligt när man råkar ut för det. För det känner man ju själv när min pappa gick bort, så var det en sån otrolig smärta och man var så långt ner i djupet med sig själv liksom, så att man får en förståelse för när det är riktigt jäkla jobbigt och när man tar sig ur det, att det finns någon form av en tacksamhet och att man lär sig av det. Det är jobbigt där och då för gruppen, att man stöttar och hjälper och att det känns jobbigt. Jag har en till nu, ett exempel med Erman Rastovina som hade en bästa kompis som var skjuten. Det är likadant liksom hur djupt han får gå ner i det och hur han kommer att påverkas av det här. Och när man reflekterar en 10-årsperiod precis på samma sätt, så det är ju, hur man än vänder och vrider på det här, så är det ju, i alla fall så har jag känt så att det är de absolut tuffaste perioderna som jag känner i efterhand som jag utvecklas mest utav. Du har ju sett honom spela med honom när han är frisk och du ser honom nu. Verkar det som att han vill det här mer nu än förra gången? Ja, men lite ändå faktiskt på något sätt. Att han har väl insett också att han låg ju liksom för döden och kan vända den, liksom ligga från sjukhuset och sen gå ut och verkligen ta vara på alla möjliga dagar och alla möjliga träningstillfällen. Han jublar till och med när han har gjort ett tufft gympass eller ett löppass. Då bara att han får kunna ta ut sig igen och liksom göra det han brinner för. Och han vill ju verkligen spela fotboll igen. Så man hoppas ju verkligen att han kan komma tillbaka till det stadiet han var i och att han får spela fotboll igen. Han har ju tjatat om att han ska ju trycka till 2 i det här laget. Det är ju dig och det är Yashin. Har han hunnit med det än? Eller? Just nu har det varit ganska lugnt. Men det kommer väl när han får gå in lite mer i dueller och sådär. När han har det där skyddet på sig för magen. Så jag ser fram emot en duell med han igen, absolut. Ja, nu gäller det att Yashin är försäkrad. Ja. Vad pratar vi om då? Nej, men försäkring, då pratar vi om hur hårt man har tränat och hur mycket försäkring man har. Det är lite som när tårtor och grejer kommer. Ja, men har du försäkring till att äta en bit eller inte? Och vi brukar skoja, jag och Niklas. Så, nej, men han är på väg tillbaka och han ser fin och stark ut. Så jag är jätteglad och positiv till det här. Det är mycket man skulle vilja säga till unga människor och lära sig av både sådana erfarenheter och sånt man har själv. Men jag tror tyvärr så funkar det väl också så att det hände inte mig. Och det var otroligt, jag tycker extremt synd om Niklas och allt sånt där. Och sen går man vidare och sen tar man det för givet i alla fall och glömmer bort att livet är värdefullt bara i sig. Kanske inte behöver jaga mer än nödvändigt. Men det är svårt. Det är svårt att säga till en ung fotbollsspelare att det är okej ändå. Även om det inte blir Polen eller om det blir proffsäventyr. Man kan spela fotboll bara för att man älskar det på division 5-nivå. Det är också okej så länge livet funkar och du är frisk. Hellre det än att bli sjuk på köpet för att du får skriva på ett proffskontrakt. Nej, men alltså, Niklas, som jag säger, han är inte bara en bra fotbollsspelare. Han är en bra kille i omklädningsrummet också. En glädjespridare. En spelare man vill ha runt omkring sig och sådär. Så att underbart att ha han här alltså. Nu när du sprang på Yashin igen, var han ordentligt försäkrad? Ja, jag är på honom lite grann. Jag ser han inte lika ofta i gym. Nej, jag skojar. Nej, han är ofta i gymmet. Så det är kul att se. Du har ju en liten önskan att trycka till både Kalle och Yashin. Har du hunnit med det än? Eller tillåts inte skyddet att göra det än? Nej, eller? jag har inte fått något tillfälle än faktiskt. Tyvärr. Men det kommer väl snart, förhoppningsvis. Jag ska springa 5 vändor på 40 sekunder. Som vilar 20 sekunder. Okay.
så gör jag 16 gånger. Härligt! Men jag är snabbare nu. Jag kommer in på 1 minut istället för 70. Så du gör det? Nu är vi 152 dagar in. Det har gått väldigt, väldigt fort. Det ser ju vi alla och vi som följer serien. Var tror du är i maj-juni någonstans? Ja, i maj-juni så tror jag att jag är på fotbollsplanen och kan köra träningar för 100% och ja, men ha en vardag och träna 100% fotboll. Sen hoppas jag väl i juni-juli att kunna spela här på Bern Arena eller någon annanstans, men man känner sig ganska trygg i det här hörnet med Sekunko här uppe och kubaner och Västra Stå bakom ryggen, så det hade varit coolt.